Family United, en ideell paraplyorganisation som säger sig kämpa för barns rättigheter där man omhändertas enligt LVU. LVU står för lag med särskilda bestämmelser om vård av unga, vilket innebär att om socialtjänsten mot förmodan bedömer att ett barn under 18 år far illa i hemmet så kan ett beslut om LVU tas. År 2021 gjorde socialtjänsten 18 700 LVU-placeringar till institutioner och familjehem runt om i Sverige. Socialtjänstens utgångspunkt är att insatser och eventuella medel ska göras och användas frivilligt i samarbete med familjen. Om den berörda familjen inte vill samarbeta så kan socialtjänsten besluta om LVU-placering tills dess att den berörda familjen väljer att möta krav, men framför allt samarbeta. Hejsan allihopa! I dagens video tänkte jag att vi skulle prata om en organisation som jag har stött på. Jag såg av han YouTubern, han är även på TikTok, han heter Simon. Vad är problemet, heter kanalen? Och han pratade om en organisation som heter Family United. Och jag blev lite intresserad av vad är det här för organisation egentligen och vad är de håller på med? Och jag frågade Simon om jag fick använda delar av hans material för att illustrera inför er. Och jag kommer länka video och hans kanal i beskrivningen. Så vad är egentligen Family United? Och vad är de egentligen, vilket budskap de vill föra fram? För att läser man på deras hemsida så är det bara en massa lullul. Alltså, ja, jag tänker i alla fall att vi ska gå igenom lite, för det verkar lite som att de har ett förakt mot myndigheter. Alltså ett myndighetsförakt. Och det kan man ju ha. Det finns många som har det. Men jag skulle vilja bryta ner och förklara egentligen hur vissa grejer går till. Att det är inte bara en person som bestämmer om att till exempel göra en LVU, utan det är oftast flera olika steg. Så jag tänkte som så här, vi ska prata om Family United, vi ska prata om socialtjänsten, vi ska prata om ja, lite allt möjligt runt omkring det här ämnet idag. Så glöm inte att prenumerera och glöm inte tumma upp, så sätter vi fart. Ja, om vi då börjar med inledningsvis det jag pratade om, Family United, vad är det för någonting? Vad är det för organisation? Den uppfattningen jag får när jag ser deras hemsida framförallt, att det är mycket förakt mot myndigheter, det är att man verkar inte heller ha specifikt alltså några krav på de som är medlemmar, alltså vad, alltså att varför det syn om just den familjen eller den föräldern. Det verkar inte som att de går, alltså en sån organisation kunde varit bra om man hade liksom varit liksom att man tar fall till fall. Det har man ju inte riktigt gjort, utan alla får vara medlemmar. Och det känns ju också lite lustigt. Och som sagt, det är ett stort förakt mot just socialtjänsten i deras anförande hela tiden. Och socialtjänsten är inte en person, utan det är ju, alltså det är ju flera. Och de har många olika steg. Alltså om du tänker det, först kommer en orosanmälan. Sen så har ju efter en orosanmälan kommit in socialen. Så har de 14 dagar på sig att öppna en utredning. Alltså en förhandsbedömning heter det. Och då kommer man hit eller hem till personen. Och säger till exempel att vi har fått in en orosanmälan. Så här och så här har de skrivit. Och från vem, om den här personen lämnar sitt namn. Det är inte alla som gör det, för man kan göra det anonymt också. Och efter då när man pratar med familjen. Så tar man ett beslut. Och vanligtvis så stannar det där. Det kommer inte mycket längre än dit. För de tar ett beslut om de ska öppna en utredning eller inte. Men går det vidare att de öppnar en utredning så gör de det. Och då är det inte socialsekreteraren som tar det beslutet. Utan det är deras chef som tar beslut om man ska öppna en utredning eller inte. Och när de väl har gjort det så börjar de utreda. Hittar de någon, har de någon oro att barnet far illa i den här familjen, så kan de ta beslut om LVU. Men det är inte socialen som tar beslut om LVU.
Det är socialnämnden som tar beslut om LVU. Men de får inte fatta mer än tillfälliga beslut. Vilket innebär att om det är en akut LVU så tar socialnämnden beslut om LVU. Sen måste de inom 7 dagar skicka en skrivelse till förvaltningsrätten. Och sen ska förvaltningsrätten avgöra om själva LVU ska bestå eller ska rivas upp. Så är det. Så det är inte bara en enskild person som kan ta det beslutet. Sen att de använder, att socialnämnden använder ju socialens utredning som alltså underlag för sitt beslut. Och förvaltningsrätten använder ju också samma underlag för sitt beslut. Så visst har de en viss makt, det har de. Det ska vi inte komma undan, men det har de. Men det är ganska många olika steg och det är inte bara en person som fattar ett beslut. Så det är, jag vet inte riktigt, de förmedlar liksom att socialt har bara viftar med händerna så är det färdigt. Men det är ju förvaltningsrätten som har det avgörande alltså beslutet i just, oavsett om den är akut eller om det är en vanlig LVU. En akut LVU, då tar socialnämnden beslut. Skickar en skrivelse till förvaltningsrätten. Och förvaltningsrätten gör ett avgörande om den ska rivas upp eller inte. Så har vi den vanliga LVU. Och då är det ju långa steg. Först har orosanmälan kommit in. Sen blir det utredning. Sen så ska ju nämnden fatta sitt beslut. Om de ska skicka skrivelse eller inte. Och just ett vanligt LVU-ärende så kan faktiskt föräldrarna få vara med i själva förhandlingen där de här politikerna då ska fatta det här beslutet om man ska skicka en skrivelse eller inte. Sen skickar man en skrivelse och sen är det förvaltningsrätten som tar beslutet om en LVU ska göras. Så det är ganska många steg, men de har man inte med. Man säger bara att socialen har gjort detta. Så uppfattar jag det. Sen var det som jag sa innan att myndigheter har ju mycket makt. Det har de. Det kommer vi inte ifrån. Och jag vet att många har ett förakt emot just myndigheter. Det finns de som har det. Och grejen med en sån här organisation kan vara att det kan vara bra. Att man driver en sån här fråga. Men då måste man också vara lite professionell. Alltså stå och skrika på gator och torg. Det ger inte jättestor bra intryck. Det som, och sen personerna bakom organisationen borde ju också vara kunniga. Till exempel haft, om man gjort en sån organisation, om jag personligen själv hade gjort en sån organisation, så hade jag ju haft liksom kanske jurister bakom det. Kanske så gamla socialsekreterare eller kanske till och med poliser som har upplevt och sett vad som händer i vissa familjer. Och sen så gör man en bedömning från fall till fall. Bara för att, alltså bara för att du kommer och säger att de tog mina barn. Ja, det kanske de gjorde det. Men varför gjorde de det? Då kanske man kan göra en bedömning utifrån fall till fall. Och då är det professionellt. Hittar man då fel i utredningen, att någonting inte stämmer, så kanske man kan driva det vidare. Men det säger ju inte att alla fallen som socialtjänsten har tagit, de utredningar de har gjort, att de är bra gjorda. För det finns kalanka-utredningar inom socialtjänsten också. Det kan jag ju säga, det finns det. Men alltså, om man går från fall till fall, man får ju kolla liksom att ja, här har vi ett fel. Och även alltså, förvaltningsrätten kan göra fel. De kan döma fel. Det är ju med lilla hjärtat-fallet. Det var inte socialens fel. Det var förvaltningsrätten eller till och med deras överinstans som heter kammarrätten som tog beslutet att ja, vi ska riva upp den här LVU. Och den här flickan avled ju på grund av det. Så även sådana instanser kan ju göra fel. Det är det jag försöker säga här. Sen så ska man ju inte sticka under stolen, men man läser på deras hemsida. Så har de gjort upp det här med Lex Lilla Hjärtat då. Och då har man skrivit under där vid att det här skulle göra det svårare att häva LVU. Ja, det kanske
Alltså, ja, det kanske blir svårare för att de drar ju öronen åt sig och vill ju inte döma vil. Så, men de river ju upp vissa fall ändå, det gör man. Och då har man ju gjort en utredning, kanske har gått igenom att det här kanske inte gick rätt och riktigt till. För det finns faktiskt, om jag ska vara riktigt ärliga, så finns det individer på de här myndigheterna som har ett litet massmassa, har ett maktmissbruk. Det finns det. Det ska vi inte komma undan med. Det finns det på alla organisationer och alla myndigheter. Men de är väldigt få. Och man kan inte dra alla över en kam. Det går inte. Utan det är därför vi har instanser som granskar även myndigheter. Och hittar de någon som är fel, då ska de ju åtgärda de felen. Och jag vill liksom bara förtydliga det. Alltså, även om du är en myndighet, och så kan du göra fel. För det är mänskliga faktorer även där, liksom, det kommer du inte undan. Men att sitta och stå och skrika på gator och torg och på liver på TikTok. Bara rakt ut, skrika massa grejer och prata om saker och ting. Egentligen så, du har ju rätt att göra det, för du har ju din yttrandefrihet. Alltså, grejen är att du kan ju demonstrera om vad som helst. Du kan bara söka tillstånd så kan du göra det. Så kan du demonstrera för myrans rätt i samhället eller något annat. Det går ju om du vill. Det är ingen som säger att det du säger är rätt. Paludan exempel. Han bränner i böcker. Då har han rätt att göra. Han har rätt att bränna böcker. För han söker tillstånd. Det är samma sak. Sen om du delar det budskapet som den personen pratar om eller inte, det är en annan femma. Men yttrandefriheten är skriven så. Och ja, de har rätt att demonstrera, de har rätt att skrika och gapa om sina grejer så länge de söker tillstånd. Men som sagt var, den här organisationen är ganska oseriös. För att du kan, vem som helst kan bli medlem. Jajamän, det är inga problem. Det är bara att byta logotyp så kan du vara medlem. Och det känns inte seriöst. För en organisation ska väl ändå ha koll på vilka medlemmar de har. Kan jag känna. Och sitta och säga att socialen tar barn. Nej. Det stämmer inte riktigt. Det gör inte det. Socialen utgår ifrån att alltid från barnets bästa. Men de gör det i samråd med föräldrarna. För deras, alltså grejen är, det de vill, det är att föräldrarna ska samarbeta i första hand. Det är samarbeta i första hand som gäller. Det är det som är utgångspunkten. För föräldrarna känner sitt barn. Det är som man brukar säga. Och det är det som är utgångspunkten. Och det är alltid barnets bästa i fokus. Och har du då blivit en LVU, då har du gått väldigt, väldigt, väldigt långt. Om du återgår till Family United så kan man ju se det att man tittar på deras hemsida. Så står det en massa, ja, lullull egentligen. Det står inte egentligen någonting som är alltså relevant. Utan man har blandat ihop massa olika begrepp och så har man gjort det till en enda kaka. Det är så jag får uppfattningen. Jag tycker det ser väldigt oseriöst ut också. Och de försöker ju förmedla en känsla. Alltså att socialen tar barn. Det är deras utgångsläge. Och det finns många, alltså många grejer som jag personligen kan relatera till att så är inte fallet. Ibland kan jag uppfatta socialtjänst som väldigt lama. För om det är som så här att en familj till exempel med två stycken, man har delad vårdnad om barnet och till exempel bor på varsitt håll, de är separerade. Och den ena personen då är misskött sitt barn och den andra föräldern gör inte det. Då är det som så här att som förälder har du en uppgift att skydda ditt barn, så anser ju socialtjänsten. Och då gör de inga åtgärder så länge den andra föräldern skyddar barnet. Och då måste du gå till rätten för att få ensam vårdnad eller något sånt. De griper liksom inte in i just de fallen.
Och de är lite bakbundet och väldigt lamt, kan jag tycka. För det enda svaret de kan ge är liksom att ja, så länge den här föräldern som sköter sig, gör sitt jobb, så kan vi inte göra någonting. Sen om vi då kommer in på en annan detalj, så tillkom det en lag den 1 juli 2021. Som säger det att det är olagligt att låta barn bevittna våld. Och det är också en aspekt i den här grejen. För att det är ingen som vet vad de här personerna som är bakom detta har gjort mot sina barn. Och det verkar inte heller som att man har någon specifik liksom... ja, att man inte har någon... man kontrollerar inte sina medlemmar. Man har inga alltså, kriterier för att vara medlem. Så uppfattar jag det. Har jag fel så kommentera gärna nedan. Men jag får den uppfattningen att vem som helst kan vara med. Och alltså, som jag har sagt här tidigare i den här videon, så är ju inte alltså, alla fall behöver inte, alltså alla föräldrar behöver inte ha gjort fel alltså, för att det ska hända kanske. Men man måste ta det fall till fall. Men en person som har till exempel utsatt sitt barn för våld ska inte ha barn. Så resonerar jag. Det är min personliga åsikt om detta. De gör illa barn och de gör illa oss och de psykiskt torterar barn. Okej, jag måste prata om det här. Ni har säkert sett den här gruppen av sårade föräldrar som socialen har kidnappat deras barn, som har lives och demonstrerar för att få tillbaka sina barn. Jag kommenterade på hennes live att min morsa är en av dem och att sos gjorde rätt val, att de räddade mitt liv. Vad tror ni hände då? Jag blir kickad! Hade det inte legat någon sanning i det jag säger, hade hon bara, okej, hon vet om att jag har rätt. Min morsa är en av dem. Hon misshandlade mig under hela min uppväxt, gav min ätstörning, bad mig ta livet av mig, you name it. Alla mina föräldrarna är inte så fucking oskyldiga. Sos kidnappar inte barn utan anledning. Jag pratar såklart inte om alla fall, jag vet inte alla situationer, jag pratar om de här specifika människorna, min morsa och så vidare. Jag gissar på att i många av deras fall är det precis som i min familjs fall, och att det är att barnen har valt och de vill inte ha någon kontakt med sin morsa för att de mår dåligt av det. Jag har blivit kontakt med min morsa när jag var 12 år. Och det jag har att säga till de här fucking föräldrarna. Ta tag i er själva. Lös era problem, sök hjälp, gå i terapi, må bra. Så finns det kanske en chans att era barn någon gång vill ha kontakt med er igen. I mitt fall är det för sent, jag kommer aldrig ha kontakt med morsa igen. Men alltså, det gör mig så arg. Jag brukar aldrig vara så personlig. Så varsågoda kompisar. Det var allting jag hade kommit med idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte tumme upp. Så tycker jag att ni ska gå in och kolla på vad det är problemet på YouTube. Han gör väldigt bra content och väldigt, väldigt välgjorda filmer. Jag länkar som sa innan hans kanal i beskrivningen och även till de videoserna som jag har lånat material av. Sen tycker jag att ni ska gå in personligen själva och kolla på Family Uniteds hemsida, så kommer ni se själva lite mer ingående vad det är för organisation. För jag uppfattar dem som oseriösa. Alltså, i och med att man har blandat ihop massa olika begrepp och som man gjorde till en enda kaka, och sen så står man och skriker. Och sen när man har filmat till exempel när något barn har blivit LVU-omhändertaget, så har man gjort det att det ska se så dramatiskt ut. Det är inte alla fall att det är dramatiskt. I vissa fall är det, men man har tagit ut de bitarna där det är mest dramatiskt. Det är lite intressant faktiskt. Så gå in och kolla på den hemsidan, så kan ni göra en egen uppfattning, en egen bedömning. Jag kanske har helt fel. Det kanske du tycker. Men så resonerar jag i alla fall. Så, men sa innan, glöm inte att prenumerera och glöm inte upp. Så ses nästa video. Hej då! Sofia Palm, grundare av Family United och dess frontfigur, som protesterar skoningslöst och predikar i formuleringar som jag tror hon inte riktigt själv förstår. Men vården har ju inte varit så länge. Det är bara 6 månader. Det måste ju vara mycket längre. Precis, don't let us be heard. The social services and the courts are destroying lives without cause, guys. Under alla dessa år så har socialtjänsten vid inget tillfälle, enskild årsdavantör vid inget endaste tillfälle, gett oss någon stöd, hjälp eller skydd.
Under mars 2020 fråntar Sofia vårdnaden kring sina barn efter att ett 40-tal orosanmälningar gjorts gentemot henne och deras levnadssituation. Jag vill att ni ska veta att mamma gör allting för att få vara med er. Idag ska mamma demonstrera igen. Mamma ska gå ut och visa för hela världen att de gör oss illa. Jag kommer i kontakt med en kvinna som varit delaktig i en av orosanmälningarna och detta är vad hon berättar för mig. Skenet bedrar verkligen. Vid första ögonblick ser man en fantastisk kvinna. Hon verkar ha ett stort kontrollbehov kring sina barn. Jag minns när jag sätter på henne tillsammans med sina barn. Hon höll hårt om dem och när de av nyfikenhet försökte gå ifrån henne så höjde hon rösten. Mer än vad som kanske är vanligt. Jag såg oron i deras ögon. De lyssnade inte av kärlek. De lyssnade av helt andra saker. Trots utredningen som socialtjänsten gjort vägrar Sofia Palm att samarbeta. Enligt henne så anser hon att människor ljuger och att socialtjänsten avsagt vårdnaden helt utan giltig grund. Nej, men jag har som sagt ingen ytterligare kommentar att lämna till beslutet. Jag sitter precis på mitt möte här nu. Så att om du vill ha någon ytterligare kontakt så får du nästan återkomma lite senare eller på måndag. Men jag kommer inte kunna ge dig någon ytterligare motivering till beslutet. Om du är missnöjd med det så får du överklaga det. Ja, alltså jag tänker väl att det blir ju lättare för mig att överklaga om, alltså er enda motivering är att jag vänder mig till domstol igen. Ja, det är den motivering som hovrätterna gett där. Och då, jag sitter med den för att klaga som sagt. Jag har inte någon ytterligare kommentar att lämna till beslutet. Alltså jag menar så här. Sofia är aktiv på TikTok under alias Mamma Fia, där hon tillsammans med Suleiman, alias Pappa Sulle, väljer att sprida sitt budskap om orättvisor. Tittare, mestadels föräldrar som försöker lämna en harmlös men frågande kommentar kring Sofias situation, blir omedelbart blockerade. Family United säger sig stå för rättvisa, kärlek och omtanke. Eller är det så att det bara är en vacker fasad som Sofia och Suleiman försöker upprätthålla och som nu håller på att fallera?